Vilken sparpodd gästas av Jonas Thulin från Erik Penser Bank. Och vi pratar data. Det blir jättemycket data. Vi pratar makro, börs, valutor. När egentligen pikade rädslan på börsen och vad tror han egentligen den ska? Kommande år och framåt. Allt det här och mycket mer försöker vi reda ut. Nu kör vi igång. Jag säger hjärtligt kör igång. Välkomna till Sparpodden. Denna gång välkommen åter Jonas Thulin, chef för kapitalförvaltningen på Erik Penser Bank. Tack, det är kul att ha dig här igen. Mm. Det var kanske så här ett och ett halvt, två år sen. Jag tror att det var innan ja, covid. Jag tror det också. Och Nu sitter vi här. Vi har gått igenom både en pandemi och befinner oss mitt i ett, ett krig. Ja. Ryssland har invaderat Ukraina. Det är ju första april, höll jag på att säga, men det är men sista mars när vi spelar in det här. Mm. Men det här definierar ju börsen just nu. Du, du följer ju det här ganska intensivt. Mm. Vad är dina så här övergripande tankar om det som händer just nu? Mm. Betyder det här stora problem kommande år eller kan du se någon uns av optimism? Mm. Ja. Ja, jag skulle nog stäcka ut hakan och säga att det definierade börserna. Till och med. Okay. Eh, för när vi gick in i den här perioden, eh, när vi gick in gick i februari, då var det ganska tydligt. tyckte Vi, vi, vi räknade hela tiden på drivkrafter bakom börsen. Ja. Då såg vi att börsen handlade mer och mer, till slut, nästan helt korrerad med geopolitisk risk. Så den 24 februari då hade ju vi, liksom för många andra, helt hedgat portföljerna och var förberedda på att det här- kommer bli lite illa. Ja. Blir det illa, då vet vi att dag nummer ett- i en väpnad konflikt, enligt historiken ja. Då ska världsindex gå ner 1,5 i snitt, eh, om vi inte befinner oss i en recession. När London stängde så var det ner 1,51. Det var första signalen på att marknaden kommer handla här slaviskt efter historia. Vi har ingenting annat att gå på. Ja. Och Sen vet vi exakt efter hur många dagar botten kommer komma enligt historiken. Den kom en dag fel så att säga, i botten. Och Sen när det har gått 30–35 dagar. Då ska vi vara tillbaka där vi var innan. Och Det är ungefär där vi varit. Ja. Så, och det roliga här är att geopolitisk risk idag inte påverkar börsen ett dugg om vi räknar på ja. statistik. Och då räknar vi för både rörelseriktningen och magnituden i rörelsen. Och det som då har hänt är att geopolitisk risk gick över, om jag får älta på lite igen. Ja, ja, ja. Det här är super. Det här är, superviktigt, det är jag. Ja, men det är också otroligt viktigt så att man inte sitter i en, vad vi inte vill göra i vi kan inte sitta i en, i en förståelsebild som ligger två, tre paradigmer efter bollen. Vi måste ju gärna ligga paradigmer före bollen för att komma rätt. Så kriget är ju oroväckande och avskyvärt på alla möjliga sätt och vis. Men om det inte är det vi handlar på längre, då måste vi släppa det. och vad Det som kom efter i den politiska risken var inflationen som gick upp som en sol och ner som en pannkaka som drev börsen i två veckor. Och Sen så kom vi tillbaka till amerikansk inhemsk politisk risk. Och sen nu, efter att börsen började bottna och komma tillbaka... där kom vi en dag fel, men vi lyckades pricka botten eh, hyfsat väl. Eh, då handlar vi på finansiella villkor. Alltså den här den Lättnaden som kommit in i marknaden igen i, i motpartsrisker, likviditetsprissättning vände på den, den 8–9 mars. Och, och då jobbade vi gå in i risk igen. Och en vecka efter det så var vi fulladdade igen i, i risk. Så det där är Beroende på hur man väljer att skära upp den här kakan så, så, så är det så att, att det är själva att handla på oron kring kriget och e-priskrisk det nog det säga faktiskt, när det är Rent statistiskt så funkar inte det ur ett världsperspektiv. Sen om man har en, en, en bild av att ja, jag vill bara handla i Europa eller jag ska bara handla Sverige eller Tyskland, ja, men då är det en helt annan grej. Men om man har ett globalt perspektiv då är det många andra som har, saker som har kommit emellan. Ja. Du hade jätte jättelångt ja. svar. <laughs> för det Nej, men du, det finns mycket jag vill hugga i här. Jag, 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 först och främst, jag ser så här, din arbetsdag. Jag mm. ser framför mig att du har ungefär så här, 14 dataskärmar- och det bara blinkar datapunkter som du sitter och analyserar. Ja, och sen, så blir man, sen så kommer såna här saker som blir så otroligt intressanta. Så, ja. Nu exempelvis räntekurvan. Ja. Som ju då, vi vet, alla som är negativa och bäsiga- de tittar på en kurva och så sitter de och skriver och, det och hetsar upp sig kring det- Alltså titta på vad Fed säger Akademia, statistik, de tittar på en annan räntekurva. Och tre månader tio åren som brantar just nu, Men andra ord, inte alls recessionssignal. Man kan också kolla på Fed Find Futures och alltså kortare och kortare kurvor och alla de brantar. Då hamnar man i, för första gången på rätt länge i två diametralt olika slutsatser. En kurva brantar, med andra ord positiv, och en kurva inverterar, som man då kan tolka negativt. Och då är då frågan vilken väg och marknad är den här? För det är en avgörande. Sen kan man själv ha en tro som man kan bygga upp på t eller vad som helst, vilken kurva man vill titta på. Men då ska man komma ihåg det, tycker jag. Det är väldigt tydligt nu, det är en vattendelare. Titta egentligen på alla som sitter och skriver i Sverige. Alla som tittar på två år tio, det är ju gamla vanliga bäsarna. Eh, och de som tar mer statistiska approachar, låt oss mäta vilken har faktiskt högst statistisk signifikans historiskt. De hamnar på tre månader tioåringen. Och där har du börsen idag också. Som har hunnit efter den kurvan, inte den andra. Så Det finns massa massa där som är otroligt intressanta. För Även om man ska säga att jag tror på två, två tioåriga kurvan och den är och det blir att inverterat... Statistiskt sett så ska recessionen komma mellan 300 till 660 handelsdagar efter inverteringen. Då ska man sitta på negativ, eller bäsig då i 600 eventuellt 600 handelsdagar. Då, då har man, ju helt, tror jag... en... en, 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 en en skev en lutning i huvudet som kan bli extremt förödande ur ett aktieperspektiv. Ja. Man kan gå miste om ganska mycket, det är väl det du försöker säga. Att... Så skulle man kunna samfatta <laughs> hela resonemanget. Men det är också väldigt viktigt ja. tror jag att, att välja, att, att vem mm. lyssnar man på? Vilken kurva tittar man på? Vad, vad är, vad är var är Varför har vi två dramatiskt skilda liksom slutsatser från egentligen samma räntemarknad? Och vad är det som förklarar skillnaden? Det är de där, där tror jag ligger ganska mycket av. Men det du säger då är att det ni kollar på är att eh, räntekurvan nu pekar uppåt. ändå, det upp. Upp. Mm. Äh, Men att det inte är ett problem? eller Vad, vad ska vi ta ja, med oss av det där? Dels att kurvan brantar, ja. vilket i grund och botten är positivt. För det som då kommer tillbaka... Ju längre tidsperspektiv du lånar ut, ju högre ränta. Ja, exakt. Då, vi tittar då på tre månader, tio år, ja. inte två år, tio år. för ja. Den gör då tvärtom. den, den kollapsar. Varför vi då litar mer på tre månader, tio år- det är för att den får just nu rätt i vinstprognoserna- ja. och vad bolagen själva säger om sin vinst. För att vi, vi också prognoserar hur, många, hur stor andel av bolagen- kommer att få positiva earnings surprises. Det kan vi förutse i marknaden. Eller vi tror att vi kan kunna förutse det i det här fall. Och den samvarierar med räntekurvan tre månader, tio år. Så det är problemet, jag tror det är utmaningen- om man då kör på bäst bästscenariot, två år, tio år kurvan- det är ju vad mer kan du hänga upp i den julgranen? Du kan inte hänga upp makrot för tillfället. Du kan egentligen inte hänga upp vinstutsikterna heller. Ehm, ska du verkligen positionera dig på den kurvan då? Det är därför börsen handlar på tre månaders tio år. alltså brantningen. Ja. Ehm, för tillfället. Men, men någonstans om vi ska försöka förklara det i, i termer som jag förstår. Mm. <laughs> ehm, alltså att man på tre månader, har en lägre ränta än tio år. Det säger ju någonting om kredit Orisken. eller att inte, man, har inte, man är inte orolig för att man inte kommer få tillbaka pengarna på 10 år. så att säga. Mm. Man ska ju vara orolig när det är en billigare ränta på 10 år än två år. Och Då ja. förstår jag liksom- teorin bakom en där, att- Varför skulle jag få mer betalt och låna på två år än 10 år? Exakt. För att man inte tror att man kommer få tillbaka de mm. pengarna. Mm. Tio år. men det du säger då är att Kreditrisken är inte så stor. Räntorna ska upp, härifrån men att det inte är så farligt. Man behöver inte vara mm. rädd för högre räntor. Tolkar det inte det perspektivet, Nej, precis. För, för du säger det, indirekt... För du tar egentligen upp I ditt resonemang där... Så, egentligen, I mitt huvud så går det att översätta vända, vända, många av de orden i finansiella kontrakt. Mm. När vi pratar om likviditetsrisk och, och belåning, och utlåning allihopa, det handlas ju dagligen. Det finns ju hela tiden en riskbedömning bakom det. en stress. Det kan vi ganska enkelt locka ur systemet. och säga så här, Skulle vi då tro på tvåårig åren år mm. då behöver vi se den stressen. Äta sig in, kanske Om jag kommer med säkrade lån och du osäkrade, och vi swappa de här med varandra, då kommer vi, någon begära en högre eller lägre premie, beroende på hur oroliga vi är. kring just räntebilden. Och räntebilden. Den marknaden lugnar nu ner sig. Så att inte ens räntemarknaden handlar ju efter den här risken som vi, vi ser med ögonen på två år, tio år. Så det, det finns, det, det, så man kan gräva det är som en lök, man kan gräva sig ner ännu ja. djupare, det kommer ända in mot kärna Och när vi gör den övningen, och vi kan göra fel men, men som vi ser på det i dagsläget så, så ser vi ju inte den här stressen. Utan snarare tvärtom, vi hade stress fram till ungefär 9 mars sen släppte den. Och missar man den ja då har vi missat hela studsen på börsen och, och det är ju aldrig bra långsiktigt performance. Nej, nej, nej. För någonstans där du inledde med att peak fear var vid tillfället av invasion. Mm. Där någonstans bottnar börsen, och, eller lite senare, då, beroende mm. på liksom vad statistiken. säger. Mm. Men, men det är där någonstans omkring. även om du har en fortsatt väpnad konflikt, så kommer inte där. börsen. Börsen kommer ofta bottna mycket tidigare och börja jobba framåt. Mm. Men det är många nu, alltså som är privatsparare så kan man ändå sitta och kolla här. Men inflationen kommer in på över 4 mm. Vad har det för betydelse? då? Hur tolkar ni inflationssiffrorna ur ett investeringsperspektiv? Vi ser det som möjligheter. Ja. För det första vi gör då det är att köpa på ganska mycket Latinamerika. Vi köper jordbruk i USA, jordbruksprodukter, jordbruksaktier. Det finns en hel del investeringsmöjligheter. För då kan du inom situationstecken hälsar bort inflationsoron och Jänke var inne på där det är att vi också lägger ut en brandfacka för om det skulle bli ett stagflationsscenario skulle vi ha fel i den här räntekurvdiskussionen exempelvis, ja. då är det de typen av aktier som vi behöver kunna ha också i portföljen och får vi en, en, att vi kommer åt samma strategi från fler olika synsätt då för oss är det någonting vi gärna överviktar eh, så just nu sitter ju vi och har suttit på eh, sen krigsutbrottet eh, extremt mycket i Latinamerika eh, och jag tänker de Rent krasst då, de regionerna som, som plockar upp orderna nu. För att orderna går inte att fylla från Ukraina och Ryssland. Ja. Eh, så det, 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 det racet, eller Den inflationspucken om då bortser från räntorna, då har vi en ett annan miljö. Eh, det går ju att plocka upp eh, värde på börsen, ska jag väl säga säga. Det, det ser man ju även... Alltså om vi kollar bara svenska bolag... Nu vet att Ni är mer globala i era approach. Men om vi bara noterar de svenska bolagen som just nu stiger det är ju råvarurelaterade bolag. Mm. De som är i första ledet av inflationen, som äger råvaran ja. kan höja priserna mot kunden. Det, vad är det ni undviker i ett sånt här högre inflationsscenario? Då? Vilka bolag är det som direkt påverkas negativt? Europa. Europa, ja. <här> <här> Det var ett bra svar. <här> Nej, men, men så är det. Vi, vi har undvikit. Nu har vi precis köpt in, äh, en, även i den globala portföljen, äh, ganska mycket Norden. Äh, men det är för att vi framförallt allt gillar Dansk äh, börs för, för, för tillfället. Men, men annars så, så vi tror ju inte på att bara för att räntorna och inflation att vi ska äga bankaktier och sånt här, utan där är vi ganska restriktiva eh, och det är för att statistiskt så finns det egentligen inget förhållande med den här gamla kryssan. Räntor upp och bank ska gå bra eh, och där har vi vår svenska aktieförvaltare Rika ett helt fantastiskt bra statistiskt arbete eh, som, som egentligen bara härligt att det, det var en sanning fram till 90-talet. och det finns en hel del Gamla duvar kvar i marknaden som fortfarande tror på det, men, men här och den, nu... Är det ganska knackigt, fan, samband. Kan vi inte bita lite i den där? För det är ju ändå en sån eh, som många, många sparare äger banker. Eh, vi har mm. några eh, stora eh, liksom nordiska banker, börsnoterade, mm. populära aktieägare. Nu har vi haft egentligen då 30 år av fallande räntor. Om det här är botten och vi ska nu börja stiga igen, ja, det har man sagt några gånger förut. men det kan ju mycket väl vara så. Mm. Då undrar man ja, men bankerna borde inte de tjäna mer när räntan blir högre. Mm. Varför stämmer inte det sambandet? Det finns ingen statistik som visar på det. Okay. Eh, och Då ska man vara försiktig med det, då är det klart att säga ja, det. Då, då kan jag dra fram en plot på två, tre, fyra månader tillbaka och visa att ja, här finns en samvariation. Men det är inte samma sak som att det finns något som håller för att investera i. Om du är okay. som Vi är. Vi måste ju kunna härleda och bevisa på, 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 en, på en ganska hög grad. Eh, och det är Den krassa slutsatsen är att det fanns ett samband. Eh, men efter i Sverige så finns inte det sambandet kvar. Det finns massa andra variabler som kommer in som beskriver mycket mer om bankerna. Mm. Eh, och Det gör att den här gamla kryssan kan ju också då bli en fälla. Och Att det skulle samvariera två variabler ja, det kan ju bero på en tredje, fjärde och femte som vi kanske inte ens ser i analysen. Så det att det det just den kopplingen, Om man isolerar den kopplingen, så har ju den brutits om man då ska ha någon typ av statistisk signifikans på det här tänket. Då. Men hur mäter man den statistiken? då? För nu har vi inte haft högre räntor i det här moderna klimatet. Man kan säga Högre räntor var ju 90-talet eller 80-talet. Mm. Nu är det ändå 30 år sedan kan inte världen ha förändrats? Vi har inte sett de där ja, Precis. precis. Vad händer om vi flippar och räntorna kommer upp igen? Absolut. Ja. Och Då sitter vi och många andra och måste jaga den dagliga utvecklingen. Ja. När börjar exempelvis då bankerna gå bättre än OMX30 i övrigt? Börjar trenda på statistiskt liksom, säkerställt sätt? Vi kan räkna ut ett relativt momentum Så tycker jag att ja, det är faktiskt ganska intressant. Ja, men då, då får man ju taktiskt ta med det i beräkningen. Men, men jag tror inte jag tror man ska vara försiktig och dra en likhetstecken på att det beror på. Mm. Att räntan går upp. Det kan ju vara nåt som vi ofta ser att det är någonting som det snackas mycket om i marknaden men, men kanske inte riktigt det är det som driver marknaden. Ja. En sak som jag, man ska komma ihåg också i Sverige Det är ju kapitalutflödena vi just nu har kring svensk aktie och räntemarknad. Som heter kapital som lämnar landet. Det är ju ett av de största utflödena vi har sett på väldigt många år. Det är ju en kraft kring vad som klarar att gå upp på Stockholmsbörsen och förklarar väldigt mycket av att Stockholm gick väldigt dåligt i början av året. Och det är ju en det, okay. det, faktor för oss är ju mycket mycket viktigare än att, att räntan eventuellt vänder och man kan få någonting hjälp på bankerna. Va, vad är det för typ av kapital som flödar? Är Utländska investerare som plockar? Utländska och svenska som lämnar Sverige. Ah, okay. ja. Ja. och I vilka liksom, storleksnivåer pratar vi om? Du kommer inte ihåg grafen. i... Eh, jag, jag har för mig att det är det största vi har sett sedan 90-talet det det med, med utflöden. Det, det är ganska så att ja. Finansiella konto i Sverige går, går riktigt knackigt. Eh, och det kommer av den här perioden som vi och många... I utlandet har skrivit mycket om att vi då, tyvärr i ECBs beräkningar hamnade på en väldigt hög systematisk stress i svensk kapitalmarknad. Det, det small till efter regeringskrisen, under hösten och sen så kom aldrig den ner riktigt. Så vi fick liksom en, premie, en negativ premie på svensk börs, helt enkelt. Mm. Den har väl nu börjat försvinna på grund av att andra länder har försämrats. Inte för att vi har förbättrat så mycket utan att Resten av Europa har kommit i kapp. Ja. Men den, den slutsatsen... och Det här är ju egentligen bara, det är ju ett index som ECB räknar. det är inte, det är inte vi och De skickar ut det varje månad och pekar då på att det ja, är en rangordning där, där vi helt enkelt har haft högst stress. Och, och vad, vad tror du att den beror på? då? Är det att vi har osäker politisk... Liksom, startskottet då? var det. Den politiska ja, ja. risken i Sverige var alarmerande hög. Ja, ja. Eh, och sen så När vi fick den här lösningen, som vi nu har så har den egentligen inte riktigt förbättrats så en en regering som sitter med motståndarnas budget. Och för kapitalet som gillar långsiktighet och stabilitet så blir det här en ganska rörig situation då man inser att vi kommer inte få klarhet det här till valet. Och då går vi tillbaka till förra valet och då vet vi att vi gick in i det valet utan klara regeringsalternativ. Vi kommer, hittills har vi inte fått någon som kan gå ut och säga att vi kommer leverera regeringsalternativ så folk vet vad de röstar på innan valet. Ja, det är sant. då är vi ska rösta först och sen ska de förhandla. Och det där är ju enkelt som att be börsen att gå därifrån. Och vi, förra valet så gick vi helt ur svenska småbolag och det tjänar vi 4% på på tre veckor. Det, vi kommer att köra samma trick det här valet, eh, att vara väldigt försiktig inför valet just för att vi inte vet vilket skatte, vilka som ska regera. Vi vet inte ens regeringsattentiven. Så det Där är... är där har vi satt oss lite grann i en rävsax. Eh. Ja. Och, och, och hur liksom lyckas ni manövrera till det där? då? Att du i praktiken bara inte vara exponerade mot svenska bolag, eller svenska ja, bolag allt det under... ju, Perioden fram precis. till valet? Det, det är ju fördelen som, som förvaltare. Vi, vi, vi är ju inte, vår affärsmodell är ju så att säga inte betingad av att vi ska liksom hela tiden förespråka eller försöka ja. kränga någon, någon typ av aktie. Utan, utan ser vi att det är negativt, ja, precis som förra valet, då är vi all out. Ja. Eh, och sen så kan vi gå tillbaka igen- efter tre, fyra veckor tre och en halv vecka för exakt, rent statistiskt. För det den, det, och marknaden är ju, så fort marknaden blir osäker så har vi förmåga att gå tillbaka till historien och försöka se, men vad, vad, precis som i kriget här, mm. vad gjorde vi förra gången? Eh, och hur har vi hanterat det här? Vad händer om vi får en Vad händer om vi får en regeringsskifte? Allt det där har ju hänt tidigare och vi har reaktioner i marknaden och marknaden går egentligen bara igenom alla scenarier och mappar upp. Och sen får man en karta. Och sen hamnar man i sådana här... Dumstruta kan jag tycka också. Som förra året så handlades ju Eurostock helt efter ett visst partis popularitetsratingar. Så det var ju helt magiskt. På, liksom, hur man får för sig idéer som sen mm. blir ett mantra, och sen så måste man ju bejaka det. Då var det Sverigedemokraterna som, och Eurosec som låg helt, helt kristna mot varandra. för att De var ju orosfaktorn då. Hur stor ska de bli i eh, det. Och Då dikterar de egentligen Eurosec, eh, alltså opinion polls på, på Och Det bli samma sak här. Och då ger det bara Upp med datan och försöka hitta, hitta spåren. Vad är, vad är marknaden? går på? För Sverige är ju, eh, på gott och ont, men mycket gott. Vi är ju en, en av de minsta eh, men ändå hyfsat likvida högspekulativa marknaderna. Så Utlandet använder oss Eh, precis som vi gör, för ett spekulativt syfte. Vi är tillräckligt stora för att du ska kunna komma in och göra det. och tillräckligt små för att du ska få en påverkan. Ja. Eh, så det är ganska, oftast en ganska fantastisk situation. Det är vi, Australien, Nya Zeeland och Kanada till viss del, eh, och Norge. Eh, det finns ett par såna här klassiska marknader som, som används väldigt mycket för risk-on risk och så vidare. Du sa någonstans Det är egentligen som jag skulle vilja fånga upp. här, men jag måste bara, Du sa Danmark. någonstans innan, Varför inte Danmark i den listan? Ja, de har ju bundit sig mot euron. I sin okay. så att det okay, du pratar där. bara ur valutaperspektiv. Ja, valuta, och det, och det, det dödar ju en del av, av aktieintresset också. Ja. Eller beroende på hur man ser på det, såklart. Men gillar man öppen valutarisk, vilket vi gör, då, då blir det mindre intressant. Men någonstans här, När du pratar om Sverigedemokraterna deras poll... Ni hittar en korrelation, ett samband i -seken, och sen så positionerar ni er därefter. Det känns som att ni har rätt många såna där positioner. Alltså Ni letar de statistiska sambanden mm. liksom, och sen bygger position därefter. Det här måste ju ta jättemycket tid. Det här är ju... Vad tänker du när någon säger... Köp en indexfond och ha 10 belåning, så borde det bli ganska bra över tiden. Oh, det blir säkert. Ja. Men, <laughs> men det säkert. Det blir mycket enklare. <laughs> ja, det, mycket enklare. Nej, men det kommer tillbaka till, till mandatet. Ja. Uh, har vi ett mandat att vi ska... Uh, i de nu representerar vi de diskussionära portföljerna uh, ja. och uh, Sustainable Impact. Här. Och vi då då, då, då snittar vi slå slår med 8 per år. Ska vi hålla den takten av, av relativ performance då, då måste vi vara aktive. Vi måste kunna ta bets och ja. våga titta framåt, inte bara bakåt. Så, så för oss så passar då det angreppssättet. Ja. Så, sen, som du säger så, så är vi ju ett, ett, ett stort, bra team av, av, av massa kritiskt tänkande, framförallt siffror. Så, så Alla känslor, och alla nycklar och alla idéer som vi får omsätter vi ju i, i, i siffror. Och, och Det kan man tycka låter... Märkligt. Men, men då får man, Det fina med det är att det är väldigt många andra som tänker så, framförallt i utlandet, ska jag väl säga, vilket gör att tillgången på siffror idag är ju inte obegränsad, men det finns ju, det finns ju siffror på allting ja. i stort sett. Och det jag menar, hur, hur väljer man att sålla? Hur, hur väljer man att hitta samband? Det, jag, kan jag kan upptäcka mig själv väldigt många gånger, ja. se en graf, se samband, men jag, jag, någonstans kan jag se att det här är en korrelerande Jag kan inte veta om den är Kausal, Nej, kausalt samband. Ja. Alltså jag, man kan ju hitta det mesta som korrelerar. Lite mm. som du sa tidigare, att ja, man kan hitta att bankaktier under vissa perioder har korrelerat med att räntan mm. stiger. Men att det är inte är det sambandet ni har hittat, att det finns ja, liksom en, en verkanseffekt. Hur, hur säkerställer ni det i alla lägen när det är så mycket data inblandat? att Det, ja, bara det blir korrelerat? Det är ju dagliga jobbet, ja. att, att sitta och, och jaga och kolla. Är det, det vi ser en chimär eller finns det faktiskt någonting som vi vågar ta bäst på nu? Exempelvis när vi gick in 9 mars och sen en vecka efter det var fullmatade på, på aktiesidan igen. Det, det var ju ett emotionellt väldigt märkligt, precis som pandemin egentligen, att, att vi gick så hårt in vid det tillfället. så Empatiskt känns ju väldigt konstigt, makabert. Ja givet det som händer i verkligheten. Men i finansmarknadens ögon så är det fullkomligt rationellt eh, om vi hittar och kan förklara och vad, vad händer i marknaden. Och, och Det där är väl det ständiga liksom, utmaningen att kunna stänga av vad ska man säga, eh, känslor ja. i den bemärkelsen och egentligen bara titta på är, det, säga är det, verkligt? Ja. Finns det på riktigt? Och Sen så får man inte heller vara helt eh, bångstyrd. Vi pratar ju jättemycket med kapitalförvaltare i London och New York för att se liksom, vad, vad är de stora husen tittar på. Eh, och Många gånger är, är det, kan det vara rent trams, men andra gånger så, så är de helt spot on. Eh, under pandemin exempel så, så handlade vi ju allihopa bara på vilka öppnar upp ekonomierna snabbast och mest. och Då räknar man mobilitetsdata. Så då går vi in på, som vi alla har mobiltelefoner, vi alla går igenom våra godkända villkor. eller dem och trycker okay. När vi uppdaterar mjukvaran så sitter såna som jag och köper exakt vad alla svenskar är hela tiden. Hur många åker tunnelbana, hur många går in i butiken? Hur många går in på apotek. Den mobilitetsdatan, relativt europeisk, tysk, amerikansk, japansk, sydkoreansk och så vidare förklarade under en lång period nästan helt och hållet den relativa aktieperformance. För marknaden handlade på relativa öppningsgraden av ekonomierna. Det går ju över sen, eh, och så hittar marknaden någonting annat. Eh, så att det, det, Vi vi olika lager i vår analys, med långt svar på kort fråga. Men när vi jagar dels den här typen av gräddan på moset, och sen måste vi komma ner i, liksom i rena aktieteorin. Vad säger Keynes i Vad säger Tobis Q? Vad, vad säger alla de här klassiska som vi också vill, vill mappa. och När, när allting riktar åt samma håll, då är vi ju mycket mer benägna att ta mycket risk. och När det börjar spreta och vi bara känner att nu börjar känna knaka, någonstans, då backar vi ju från det. Det är väldigt modellstyrt. Uh, vilken funktion fyller ni, då? som människor? Eller, har, ni, har ni inte byggt en AI än? &E jag har provat det några gånger uh, och på, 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 <här> på tidigare arbetsgivare. Och det så, nu sitter jag på nåt annat ja. Men nej, Skämt åsido, så, så, absolut. Det, det är en sån här tanke som, som även vissa hedgefonder i Stockholm har försökt med. att liksom, göra här... den kompletta modellen. Eh, problemet när man gör det är att det kommer in paradigmskiften. Så vad, vi, vad jag tycker mig ha, ha märkt, och det är min åsikt, det är att vi behöver ungefär tio olika akademiska skolor löpande parallellt för hur vi ska förstå världen. Ta, ta eh, keynesianismen mot, mot Minsk, exempelvis. två helt olika sätt att se på världen. Ibland hamnar marknaden på det ena, ibland handlar på den andra. Om jag bara kör ena spåret och, och modellerar in mig i det, eh, då är det totalt rökt vart tredje år. Och, och tvärtom. Och, och Marknaden byter fot här ganska ofta. på vi, Hur tror vi oss förstå hur marknaden fungerar? Och Vårt enda sätt att följa det det är att följa marknaden i modeller och i data för att veta vilken skola det är just nu som, som regerar, vilken är vi tror på. Eller vilken marknad ger uttryck för att det är så här vi handlar nu. Det leder till att vi har gjort tvärtom. Så Vi har då eh, eh, stora... Eh, vad ska man säga, vita ark kan vi se det som, som vi populerar med de modellerna som för tillfället just nu driver marknaden. Och sen är det vårt jobb att hela tiden gå djupare och hugga vad det är som driver där. Ja. Skulle du försöka göra en total modell och det har jag försökt några gånger, eh, då fungerar det fantastiskt ett, ett tag och sen är man helt borta. Eh, för det händer någonting som gör att man är helt rökt. Man, man kan inte lära modellen lära sig se paradigmskiftet. Så att säga. Nej. Det gjorde man ju förr eller senare. För vi människor. Ja, precis. Men det, det positiva bakom varför det inte går det är ju att vi har en envis förmåga att utveckla som människor. Ja. Vi tar på ny data, vi tar på nya sätt att se på saker, vi tar på nya uppfinningar. Alltihopa. Det gör att Skulle man eh, traditionellt sett, förr i tiden, så kunde gå upp och säga att det här tror jag om BNP och så kunde man typ förvalta på det om vi går tillbaka 30 år. Sen sa ah, man att BNP funkar inte, det, det, det släpar. så gick man in kanske på industriproduktion. för I Idag får vi BNP-data på USA varje dag eh, som bestämmer liksom hur det kan handla. Så att Allt det här förfinas, ju och, och, för, så vi, och det gör att, att backtesting, vilket ju bara blir backtesting- det dör, ju för det kommer inte klara av de nya datan som kommer. Ja, just det. Eh, så där, där, det är därför vi då jagar, jagar framåt. Och med risken då att vi kanske missar eh, vad, vad nästa stora trend. är. Men, men då är vårt jobb att vara tillräckligt, ha tillräckligt mycket spindelnät ute för att fånga upp det. Men för, för att Låt oss bli lite filosofiska... Då, när Du säger att det finns de här tio akademiska modellerna, det, mm. det är så du utgår ifrån, att det, Man behöver ha lite olika förklaringsmetoder för mm. att försöka mappa ihop vad är det marknaden just nu ger mest validitet. När du säger att det ger mest validitet i marknaden... vad, vad är det, för, för det för är inte som att marknaden är en individ. Den är ett kollektiv, mm. och de, det kollektivet bestämmer ju inte sig tillsammans att nu ska vi tänka enligt Keynesianismen eller vad det nu är med att vara, utan den är ju dynamisk hela tiden. Någon tar position och i varje köp så är det någon säljer och någon kan ha en lång tidshorisont, någon kan ha en kort och så vidare. Hur, hur, hur tänker du att marknaden tänker så att säga? Vad, vad är det som gör att du tänker att man behöver de här förklaringsmodellerna? För de är ju egentligen bara ett proxy. Mm. De, de, det är ju inte så att man tänker att ja, nu är kentianismen de här kommande 18 månaderna som gäller. Ja, precis. Exakt. Och, och, och det är ju vårt jobb, då att, att givet... Säg att vi tror att det är det som gäller, nu tror vi monetarismen gäller. Nu tror jag att som finns. Då vet vi, om vi kan vår akademia, vilket jag hoppas att vi har hum på i gruppen- då vet vi hur marknaden kommer att handla. Och det handlar egentligen bara om spår. Ser vi att marknaden handlar inom vissa mönster, då vet vi vad som, vad som gäller. Men, men ibland, Man kan dra det där ganska långt. För, för exempelvis nu, också i pandemin, att hitta de här studsarna i marknaden. Du behöver egentligen titta på tre kontrakt. Tre finansiella kontrakt. Så, så specifikt blir det på slutet. Nu tar hela den här världstratten ja. och så att jag vill veta när börsen bottnar efter Ukraina-kriget eh, börjar. Om man då jagar ner, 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 ner så, så slutar du egentligen på tre kontrakt. Där, där ligger stresspunkten i marknaden. Och i, efter pandemin då var det fyra kontrakt. Ja. Efter finanskrisen då var det väl tre kontrakt. Ja. Så, att, så marknaden är ju oftast... Eh, Kollektivet är ju ska jag säga, men det har en fantastisk förmåga att bli... Vad ska jag säga? Det går lätt att spåra vad stressen är. för det gör ju att ju när vi pratar det, här, det finns en köpare och en säljare, absolut, men det, det blir en kurs också. Hur pass mycket när du är mer nervös är du än vad jag är? exempelvis, Det, det ser vi direkt i kurserna. Och sen kan vi hålla på och dela upp det. Vi lägger ner ganska mycket jobb på att förstå att... ja men vi vet ju det alltså, fondspar exempelvis brukar ju oftast, de handlas på morgonen när de kommer in på bankerna medan institutionella kapitalet kommer in på eftermiddagen. Då kan man ju roa sig med att räkna ut vad bid-offer-spreadarna är. Bid -offer köp säljkurs på eftermiddagen kontra förmiddagarna. Då kan man skilja småspara pengar mot institutionella pengar. Då kan man göra sådana smarta, Marknaden kalla det för smarta, marknaden det för Smart då, dumb och dammani. money Då kan man mäta då hur, vad gör institutionerna när de ser vad retail gör på morgonen. Och Deltat då emellan säger väldigt mycket om framtida börsutveckling i det korta perspektivet. Det finns olika sätt du kan liksom tolka ut eller kanalisera ut vad marknaden egentligen, hur marknaden ser på, på börsen. Ja. Men alla de där är ju små... Eh... Detaljer, små mm. liksom, ledtrådar som kan leda oss fram till svaret. Men, eh, men någonstans måste man ju vara ärlig med att det finns inte ett svar. Alltså, så här, du kokar ner det till tre kontrakt. Jag vill veta vilka de där tre är. Mm. Ja. Men och, och, i, hur Du lägger någon form av sannolik, sannolikhet för okej, okay, de här tre kontrakten tillsammans står för 85 av utfallet, eller 95. eller vad det nu är det Men du kan, ju vara, du kan ju inte vara 100 säker. Men det, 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 det är ju fina här, att Som kapitalförvaltare så behöver du ju vara säker. Du kan ju inte både köpa och sälja. Nej, du måste ju vara säker, du, men du kan du, inte du, ha en du garanti. Ju ha, nej, garanti kan vi ju aldrig ja. ge, eller, eller men vi måste ju hela tiden ha en bestämd vy. Ja. Vi kan ju aldrig förvaltas hävdar jag med att sitta, jo men vi är lite långa, men vi är lite oroliga. Vilken hedge var vi på då? Då är ju inte max lång, Då är det ju Lite lång, men ja. då, då är du tillbaka i kundtjänst och kan jag köpa ett index. Beroende på om man pratar med en ekonomer som mer eller ekonom eller som är som förvaltare... Vi har ju inte råd att, att sitta med några så att säga. Vi, vi måste ju veta. Antingen är vi långa eller så är vi korta. Ja. Ja. Och vi ska utnyttja de mandaten som ge gett oss. För annars får vi kritik. för att ja, men, Du fick ju mandat att gå riktigt långt, men då bara utnyttja 10 Hur härleder de 10 eller 100? Så att det där är, Vi måste ju i alla fall tro oss vara ja. säkra än många ja. andra eh, vilket gör att vi får ju fel, såklart. Eh, men förhoppningsvis betyder mer rätt än fel. då. Ja. Men Vilka är de här tre kontrakten som du just nu då kikar mest på? Ja, just nu så är det de här fantastiska kontrakten. En, ett av kontrakten vi tittar på, det är kurvan i VIX. Alltså vi, ja. vi sitter och bedömer på volatiliteten som smar till i marknaden. Bedömer marknaden att den är långsiktig. Och långsiktig? För oss då går den över en månad. Eller är det så att, att volatiliteten helt plötsligt dör? Helt enkelt så tror Marknaden att jag behöver inte skydda mig längre än två veckor framåt, för att då tror marknaden att det här kommer lägga ner sig. Det, och det kan vara rätt eller fel. Ja, men den är men, intressant. Den är intressant. Då, för lyssnaren, det är ju volatilitetsindexet. Ja, det är och då kan man handla futures på <laughs> volatilitetsindexet ja. som baseras på optionsprissättningen. Den, den brukar ju ha tendenser att liksom spika. Alltså, ja. Vi såg 80-nivån under covid, vilket är ju en extremt hög nivå. Ja. Och sen nu då i samband med faktiskt eh, invärderingen så ser man att den liksom spikar till. Mm. Den brukar ju vara lite peak fear. Alltså, mm. den är ju som högst när man är som oroligast. Exakt. Ja, för, det, för, för VIX har ju blivit lite, i och med att folk tittar mer och mer på gamma just nu så har ju VIX blivit lite <här> obsolet. Men just kurvaturen tycker vi fortfarande fungerar. För det är precis som du säger att när vi gick in i februari då kunde vi då var vi tvärtom, då var vi negativa. Då, hade vi, då drog vi på extremt mycket skydd. Så att under första veckan av invasionen, då hade vi bara uppdagat portföljerna i de disjunära globala aktiemandaten. Eh, men det var ju för att då har jag tvärtom. Sen såg man det att ja, nu tror inte marknaden, rätt eller fel, att det, här kommer, det kommer så att säga kringa av innan då de här 30 dagarna som historiska mönster för väpnade konflikter från 40-talet och framåt. Eh, när den kringar av, då får vi liksom att en av de här tre då vänder. Det andra som vi tittar på sen det är att i, när vi byter eh, valutexponering så att jag vill gå ut i, och fäng, jag vill ta in kronor till min lånebok men jag går ut i euromarknaden. Då måste jag byta in det här till, till kronor. Och Då gör man inte det via valutaterminen utan man använder kanske då en valutabasis. Som du så vackert heter. Det fina med den här valutabasisen är att när man tittar på hur den, räknas fram, hur den handlas så finns det en likviditetskomponent inne i valutabasisen. Inuti den så finns det en bedömning hos ja. emellan som motparter mm. på den underliggande likviditeten av valutan vi byter varandra. Börjar dollarn bli väldigt het, att folk vill ha dollar, det är, det, det säger fejven, det är dit vi ska vilket ju hände då under krigsutbrottet. Eh, då drar den lilla alfakomponenten som så vackert heter, då drar den iväg. och När det då vänder, då är det en av de första som vänder. för Det fina med, med valuta också är att till skillnad från, från börsen så sover vi ju nästan aldrig valutan. Vi får ju till signaler 24 timmar om dygnet härifrån. Och Det här var en av de signalerna som vände först. Eh, och Sen tittar vi också på det där som jag nämnde tidigare. Om jag kommer med mot osäkrad, alltså vad är priset på likviditet? i marknaden. Hur, hur mäter man det finns det med... räntespreadar i amerikansk marknad. Okay. Ja. då ska man vara försiktig, för att samtidigt som vi pratar om spreadar så, så faller ju Libor ur, eh, och, och kommer försvinna och det har stökat till det här lite grann. Ja. Eh, men, men det går att och, och, och tracka sig igenom det också. Och när de här tre variablerna ja. samvarierar och helt plötsligt säger att nu är, vi är happy days... <hör> är det exakt det som hände 24 mars 2020 du fick ett totalt relief-rally i den här. Framtida volatilitet försvann, alltså försvann. Det var ingen som ville liksom hålla dollar, utan dollarrikviditeten kom tillbaka till marknaden. Motpartsriskerna försvann som ett trollspö. Då är det all-in på börsen 24 mars 2020. Samma sak upprepades 9 mars 2022. Ja. Och sen så blev det ännu bättre faktiskt veckan efter. Och då får att komma från en position med att ligga med stora skydd eh, och, och så att säga, ha en bra resa under, under kriget så var vi då tvungna att, att rotera ur de här skydden för att vara med på mm. eh, och det här är ju Som institutionell placerare som inte är be, begränsad av en, av en fondskala i den här bemärkelsen, en u fond, så använder vi amerikanska instrument för att kunna fånga det här. Eh, och Det är mycket lättare. Ja. om man har den möjligheten. Om jag ska försöka se om jag, om jag greppar det, för det är mycket information i, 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 i mm. många meningar. Men någonstans så, finansiella marknaderna, de är ju superkomplexa och allting sånt, det ska man ha respekt för. Men att det är pengar, pengar berör. Mm. När kris uppstår, då söker man sig till säkerhet. Mm. Vi får en spike i VIX för att man eh, plötsligt spekulerar att volatiliteten ska bli stor. Mm. Och om man då ser att den där spiken börjar avta, ja men då ser vi ju att rädslan börjar avta. Samtidigt som vi vet att i en kris då söker vi oss till en trygg hamn, den är fortfarande dollar. Mm. Så intresset efter dollar går upp. När man då ser att dollarn faller tillbaka, men då borde också den här risk och oron minska. Mm. Och sen och inte minst räntespreadarna. men mm. de är för höga, men då, då skvallrar ju även det om att likviditet och risken, man är Absolut. fortfarande osäker. Mm. När de går ner, än en gång man är inte lika osäker. Det, det, det är osäkerheten som ni jagar efter. Och när... Ja, exakt. Och sen då, om, om vi har rätt i det här då, då det som sen ska hända, vilket ju nu som tur var då har hänt, är då att de här lite bredare mätningarna, för alltså financial conditions index som finns, ska ju då också börja bottna nu och komma upp igen. Och det har gjort det i USA. Europa ligger såklart mycket längre efter eh, i och med att krisen är mycket mer än det här med brottsrisken mot Ryssland och hela den här historien. Ja. Eh, där är USA mycket mer... Eh, isolerade eller så säga begränsade. Och, och Det har vi fått nu också, den rörelsen. Eh, och Då är vi tillbaka till att exempelvis då, sitta och varje dag se att för ja, finansiell Conditions-börsen eller är det är inhemsk amerikansk politik, säkerhetspolitik. Alltihopa. Och När vi får att det jackar i, då, då är vi ju ganska bekväma ja. eh, i, i positionerna. Det är mycket data du går igenom. Mm. Hur är du i privatlivet? Alltså, har, du, har du en datamodell för vilken slips du ska välja? <laughs> nej, nej det, det... Hur tänker du på morgonen? Nu måste jag liksom, Har jag någon <laughs> prediceringsmodell här för vilken slips som kommer funka bäst? i ett Fråga det. min familj. kanske om hur... hur ja. De tycker att det här är skadat på diverse olika <laughs> sätt. Så att det, det, det finns en baksida av allt här, helt säkert. Ja. Nej, så det här. Det, det, är du lika det... datadriven i det? Har du liksom... Nej, det, det kan jag och... det, det inte påstå. Alltså, syftet... I bakgrunden till varför jag har hamnat med och, och jobbar på det här sättet eh, tror jag, och, och, och många andra det är liksom, hur blir du blir skolad in i den här marknaden för att tillbörja med. N när jag var klar och hade undervisat, jag tyckte jag var klar på universitetet och, och undervisade naturligtvis, men jag tyckte att det här är, jag vill inte hålla på med det här längre. Och på Ericsson, på, på slutet av 90-talet, då var det ju Kurt Hellström och Sten som var VD och finanschefer. De ville inte ha en ekonom som kom med, med de här halvmesyrerna, det kan gå sig det så, att de ville veta och processera telekommarknaden, går den upp eller ner? Det var väldigt enkelt. Enkelt för frågan, svår, svår att bygga upp. Ja. I och med att de är ingenjörer så vill de ha siffror, de vill inte ha tycka, tänka, och tro. Så redan där började jag bygga en, en tillsammans, då, för då hade Ericsson kanske 33 relationsbanker. Och de är ju helt fenomenala på att ge eh, modeller och indikatorer på så här ser de på utvecklingen. De har de 33 största bankerna i världen. Ganska snabbt kan man bygga upp en, en analysstruktur som är ganska intressant. För På den tiden, ta vi tar Lehman på den tiden exempelvis, de var ju hästlängde för många andra, i eh, kanske också blir deras fall. Men just den här marknadsmodelleringen så var de ju helt fantastiska på bygga, liksom och för, för att bygga förståelse för att kunna träda helt enkelt, på vad händer i marknaden. Och det var egentligen bakgrunden. till det hela. Sen har jag egentligen byggts vidare på samma metodik. För att jag har aldrig egentligen hittat någonting som för mig fungerar bättre. Sen finns det många bättre. Men när snubblade du in i finansbranschen? Ja, det var ju När det gick så bra att förutse telekommarknaden. För vi prickade it-kraschen jättebra, ja. framförallt på, på uppsidan. Så för varje månad så hade vi ju, ju färdiga paket. Om vi fick rätt i prognoserna så hade vi kunnat förbereda nya, då negativa paket, nya uppställningspaket. Så att, eh, jag ska inte lägga ord i hands, men, men, men vi hade liksom en, en rad paket, 1, 2, 3, fyra, fem. Så det var en ganska, ganska bra resa eh, internt så att när det tog fart sedan igen då, då hade vi rätt marknadsandelar i rätt regioner med rätt teknologier. Då fick jag förtroendet hoppa över till Treasury och med tiden starta pensionsstiftelsen och ta över och jobba mycket med det väldigt duktiga gänget på valutasäkringar och, och positionstagningar. Oh, okay. Och sen så kom det en bank som tyckte att vi vill ha allt det här. Så då gick jag över till en bank i New York och sen London och sen tillbaks till Sverige. Just det. Ah, det och hela, hela syftet är att vi i de här modellerna försöker krama ut värde. Vilket också gör att man kan koppla av. För jag tror att Många förvaltare har ju problemet att... hur Marknaden stänger så så det svårt att koppla av på kvällen och detta. Vi följer marknaden fram till tio. Men jag vet ju att... att bara jag kommer åt mina modeller, så, att säga, så tror jag i alla fall har en förståelse för den enkla risken. Även om börsen går ner 2 det gör inte att vi blir Utan Vi har ju hela tiden begränsningar och, och, och volymer som vi då sätter utifrån vårt mandat, och det är framförallt de diskussionära mandaten. som, som ja. ja. Vad trodde du att det blev Limans fall? Då? Alltså det här med modeller. Du är inne på en intressant tanke. Där, att, eh, alltså ju, du har ju... Eh, det, en modell kan ju vara antingen väldigt robust eller antifragil mm. eller så kan den vara ganska fragil. Alltså, det beror lite på hur hårt omvärlden slår. Den. Mm. Liman kanske inte riktigt var så robust Eller antifragil som de trodde. De fick lite hybris. Mm. Och sen hade satt dem på med alldeles för mycket risk. Hur undviker ni det? Hur undviker ni att hamna i en sån sits? Så ja, för, man... för att se finanskrisen så du direkt med att du kollar på ett instrument. Då var det världen lite enklare. Mm. Det, det att du, du kunde kolla på swap spreadar genom konsumentekurva. För det som hände hösten 2007 var att marknaden med 12 månaders notis slutade låna ut pengar till Lehman. Då startade klockan september 2007. Och sen var det egentligen bara en positioneringsrace. Eh, och så Efter sex månader så går man sex månaders pengar efter tre månader, så, när var tre månader kvar så, gav man tre månaders pengar. Så marknaden var ju ganska tydlig med att squeeza eh, just liman på grund av motpartsrisker. Mm. Man hade bakat in för mycket cds och, och trancher i förpackade produkter som, som helt enkelt började knaka. Och det kommer sig egentligen av att konjunkturen i USA pikade 2006. Så husmarknaden och recessionen startade långt tidigare. Sen så var det en, en ganska Tittar man nu i data så var det en ganska lugn recession. Den började väldigt tidigt, väldigt tydligt. Eh, tar du New Yorks eh, Fed eh, deras eh, sannolikhetsberäkning för recession så började den oroa sig 2006–2007. Så allt var ganska mjukt och fint. Och Sen så började marknaden helt enkelt leta Svarte Petter. Lite grann som nu, med rysk defaultrisk. Ja. Eh, man letar vem, vem sitter på Svarte Petter. Och då kommer man fram till att det störst bok har, har och då brev de syndabocken och Svarte okay. Petter. Man troddes också förstå att de inte kommer få Baylott från som AIG fick. Och där, där går meningarna isär, ska vi säga, varför man inte valde att skydda Lima, Det finns allt från teorier om, om, om religion till till till, till till personer, till alla möjliga förklaringar. Men Det var ganska tydligt att, och jag satt ju bredvid desken som finansierade och ströp, alla ströp i finansieringen. Och alla på Wall Street visste om det här. Um, vi flyttade hem till Sverige i maj 2008. just för att Det, här var ju, det blev ju väldigt osäkert på arbetsmarknaden, ja. för att det var rent, rent krass, uh, så Det var ju en klocka som tickade ner. Så det, det är ju, um, Den stora behållningen kan jag tycka, med det här det Big Short det var ju sättet man ville korta den här marknaden. Man gick rakt på cds -erna. Det enkla sättet som marknaden hade gjort sedan 2007 det var ju att köpa japansk yen eller schweizerfranc, eller guld. Men det, det skulle man så att säga sockra lite grann, då, då var man tvungen att ge sig ut i de där, eh, trakterna eh, vilket ju var en svår trade att få hem. också. Eh, men, men själva konjunkturen var ju en... Det en, är eh, ganska, ganska häpnadsväckande hur pass tidigt man handlar på det. Ja. Vem sitter på svartepetten kring Ryssland idag? Då? Ja, Där har vi varit extremt försiktiga. med att vi, vi tror ju att... Det ser vi också nu, att flera ryska bolag får inte får ut betalningar för, för sina, sina obligationer. Eh, alltså räntebetalningarna. Sen har en vi grace period, men det finns faktiskt idag redan ryska bolag som faktiskt har fallerat. Eh, då är det klart att De bankerna som sitter på de motsvarsriskerna, där, där är ju inte Mumma. För tillfället. Och, då, och Det vet ju alla. Du kan ju ta in... Är det, tyska ta, banker eller vad är det primärt? Fransk, tysk och italiensk. En, ja. en i varje land, okay. eh, som du absolut inte ska äga. Till för, tycker jag. Eh, men, men det är också ganska lätt för marknaden. för att, och Det här racet här gjordes ju för länge sedan. Du kan ju ta upp alla utställda obligationer som handlas i marknaden från mm. ryska bolag, och du kan se alla som äger deras bonds. Och du kan se också löptiderna när räntebetalarna ska vara, och, och så vidare. Sen får man lägga då på massa osäkerhetsvariabler. Så att vi vet ju faktiskt inte riktigt vilken lag det är som dikterar de här avtalen. För att det brukar vara UKLAW, men, men Ryssland är EU, i det här fallet Ryssland. så De har ju då kört över det här med att Putin tycker att han kan bestämma. Ja. Eh, sina och Då blir det väldigt bökigt, vilket gör då att många banker som ska sköta betalningsflödet säger stopp, eftersom de inte vet hur ska det ska gå till. så Citigroup idag har ju satt stopp till flera räntebetalningar. Eh, ränteutbetalningar, vilket gör då att bolagen hamnar i mer och mer en teknisk defaut. Eh, men framför allt får inte de som äger kupongerna cashen. Eh, det, det där är ett grej som gjordes då under, under, under ja, senast februari, men helt säkert januari, december, januari eh, för att helt enkelt skydda sig från det här. Ja. Man såg att upp, liksom, konflikten ja, du, banker, vet ju, här... du vet ju vilka banker som sitter på ja. det. Och, och vilka investerare. Det finns ju ett stort uh, asset manager i UK som har på jättemycket rysk skuld. De har en aktie dessutom i marknaden som jag har handlats inte så där jättebra. direkt. är för vet ju, de sitter på det. Uh, och, och då ska man ju såklart inte äga de papperna, tycker jag. Då. Ja. Uh, så så vi, har, vi har inte valt att hålla kvar för att tro på någon vi tror på tror rebound. Ryssland kommer att handla i, som ett finansierat paria. Ja. Ehm, ja, ja, det vore konstigt annars kan man, kan man tycka. Så, att, så för oss är det en, en, en no go zone Och det finns inte för er något bett på att vi får ett liksom, swift-end? Man byter ut regimen och sådär. Vad, vad... Ja. Men det är ju ganska far -fetched, det, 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 och Sen så måste ju, tror jag att marknaden kommer ta, vi med korset, att sitta ja, med armarna i kors och säga att nu måste ni faktiskt bevisa det här. Ja. för att Det har varit så många gånger, hur många gånger? det har varit Georgien, Krim och nu igen. Mm. Alltså, det har varit lite många gånger eh, som, som det har hänt, om man uttrycker sig liksom, na, lite naivt. Så jag tror att marknaden kommer att se på det där med, med, med kikare ja. och, och bevisa sig först. för Det är i princip en omöjlighet att vi får ett swift än för Ryssland. Sen är frågan då hur isolerat är Europa. Ja. Ni, ni, det är alldeles för insyltat, så att ni håller er ifrån Europa helt. Ja, vi har ju gått tillbaka till Norden, ja, okay. eh, li, li, lite grann, men det är också för att få tillbaka kronor. Vi kanske skulle gjort mer, givet kronans rally de senaste dagarna men vi fick falla upp. Eh, vi, vi, vi gjorde väl tre gånger så stor position. som vi hade innan just för att bejaka kron kronrallet, så det är ett valutaspel här också. Ja. Sen är ju, single stocks tycker vi absolut finns värden i Europa att hitta. Men som, som region, när vi vet att vi har en... Enligt marknaden, då, rätt eller fel, men vi har lite över en 30 sannolikhet för recession i, i, i Tyskland. Vi, vi har ju en helt annan utveckling på Earnings Revisions eller, eller Price Revisions på börserna i Europa kontra USA. För oss är det mer rationellt att lägga pengarna i USA eller för den delen emerging markets, Latinamerika och så vidare. Ja, just det. Mm. Oljepriset, du mm. förvaltar ju en hållbarhetsfond. Mm. Uh, oljepriset har skjutit i höjden. Tror vi att det här kommer att driva på ytterligare en resa mot renewables? Alltså att man ser ja, det, det borde göra det. Jag tycker nu, nu har väl Europa, Europa har alltid haft anledning att agera mer inom förnybar energi och utveckla den industrin eh, mer än man har gjort. Man är väldigt duktig på att föra fram regleringar i finansmarknaden exempelvis, man är kanske mindre duktig på att skapa investeringsmöjligheter och investeringar i renewable energi. Där, nu borde man nu, och det har faktiskt varit ute ganska tydligt med att säga att de har, har målat in sig i ett hörn, och och sagt och nu vill man komma ur det här hörnet. Och sättet att ju investera i, i förnybar energi, bland annat. Så, så det, vi, vi tycker att det är, det är en fruktansvärt obehaglig anledning att vi har hamnat där. Ja, ja. Men nu någon gång så borde man ändå få igång de här investeringarna på riktigt. Och Sen har vi då lilla problemet eller, eller utmaningen för den här typen av faktorinvestering. Det hade varit bättre om, om, om Biden hade haft en starkare position och inte såg ut att åka på stor förlust i höstens vilket gör att Hans paket har ju kommit lite grann på, på skam, vilket har fått en effekt för den här faktorn i, i börsen. Så vi har haft en lång period där hållbarhet som tema har så att säga, taktat sämre än världen. Så Det hänger ju mycket ihop med politiska viljan. Ska vi investera eller inte? Sen tror vi långsiktigt att man absolut kommer att hamna där. För att Hållbarhet är ju viktigt, och vi måste göra för jordens bästa och människors bästa. Det är bara det vi kanske kunde kanske önska att vi borde ha gjort mer snabbare. Spännande. Men, men så att någonstans... Har ni någon liksom favorit i, inom det temat eh, på Renewables som ni exponerar mer mot, eller är det liksom hela den faktorn? Det är Hela den faktorn. Ja, som ni... vi, vi har ju så ambition att ligga i, i topp i rankingen i världen på hållbarhet. Eh, i, för den här fonden. Och då, i, I vår värld innebär det då MSCIs eh, ranking eh, och, och ligga bra på såklart, vi som ser ju diametralt olika på saker och ting. Eh, och Där ligger vi just nu som, som ja, högst, helt enkelt. Eh, och för att ligga där uppe, så, så är vi exponerade egentligen mot, mot hela värdekedjan. Det är allt från transport till, till energi, till hur förpackar vi mat vad äter vi Det finns ju extremt hållbara bolag som jobbar mot ett Parismål också i alla de här sektorerna. Ja. så Vi är egentligen inne i alla de här sektorerna beroende på vad vi tror vi kan få mest betalt för, för i ja. börskursen också. Ja. Ja. Avslutningsvis, vad, liksom hur långt framåt blickar ni i era modeller? Har, har ni en här tydlig uppfattning om mm. vart börsen globalt eh, liksom ska kommande halvår, år? Finns det eh, liksom för er... Det låter ju i alla fall mellan raderna som att ni är väldigt positiv till USA, Latinamerika, eh, mm. liksom tillväxtregioner som att vi kommer få en ganska stark dollar och en stark amerikansk ekonomi. över tid. Är det liksom i den riktningen ni ser ja. ekonomin utvecklas? Ja. Du har ett kort, kort ja. svar för ja. en skull. Men, men, Kina, då? Var, var liksom... Om man börjar med... Om man, om man, om man tar USA... Så, så vi, vi kan ju hela tiden locka fram recessionssannolikheter ja. som, som ju förändras med marknadens takt och handläggning att risker. Alltihopa. Tar vi liksom räntemarknaden i USA och så går vi igenom liksom hur man akademiskt bäst bedömer recessionsrisken utifrån hela den här marknaden inte då körna naiva två-tior, eller förändringen, tre månader mot tio, som vi prata om, utan vi tittar på helheten. Då, då har bland annat då New York Fed gjort ett fantastiskt akademiskt arbete på hur ska man ska locka ut en sannolikhetsindikator. Går man igenom den matematiken så ser man att det finns genvägar. eller kanske senvägar, men Vi kan locka ut en lenindikator för deras lenindikator. Det där ger att vi kan se fram till 2024 okay, yeah. eh, med god statistisk för att 87 vilket var, lite grann när Greenspan kom in, så var Det ett, ett nytt har se se på 1987, världen. Så Vi är väldigt bekväma med, vi tror oss veta ganska exakt när hur mycket Fed kommer höja och sänka innan 2024, för det är det, är det de faktiskt också kommer att behöva göra. göra eh, givet de här utsagorna. Det ligger också in i inpris i, i Fed Fund Futures. Eh, och vi kan göra samma övning på, på, på Europa. Och vad, vi, vad, vi, vad som stressar. Det som är intressant just nu är att samtidigt som USA går längre och längre in i expansionsterritoriet så är ju redan Tyskland nere i så att säga, kontraherande... Om det tänker sig som en kvartil och en ekonomisk cykel, ja. för, för, att göra, för att göra det transparent. Så längst upp till höger vill alla vara den Boston Consulting-matrisen. Ja. Medan nu Tyskland är nere i nedre höger. Man har liksom börjat tappa kraftigt momentum och sen troligtvis kommer skjutas in i det nedre vänstra med en outright contraction. Och Då har marknaden lagt en sannolikhet, det som har gått från 20 till 30, var på några veckor och kommer troligtvis då gå upp de närmaste veckorna i takt med att data också bekräftar det här. Så, så det ger att vi, för oss handlar det här om en statistisk sannolikhetsberäkning hela tiden från vi kan se i datan. Vad, vad har vi för ränta då? 2024? Vad säger marknaden just nu? Ja precis. Räntan, läget tycker vi är, är faktiskt är mindre intressant. Okay, det är vägen dit? så att säga. Liksom. Ja, det är vägen dit. och Sen så handlar vi... Skulle vi ha handlat utvecklingen på 10 år ränta, då kan man köpa en, en klassisk svensk förutsågningsfond för de, går ju, de bör inte men de gör ju det väldigt ofta, eh, går dikt eh, Så, så det är ett enkelt sätt att ta ut den. Vi, nu är problemet att du vill korta den egentligen då eh, än någonting annat. Eh, annars är vi mer intresserade. Skulle vi ta positioner så gör vi mycket mer på kurvaturer. Alltså vi, vi, vi spelar på brantheten i, i kurvan. Okay, yeah. men Vår tes för det här året var att räntan skulle gå upp och kurvan skulle flacka i USA. Sen så har den flackat, om då tittar på två årtior eh, betydligt mer än vi, vi trodde i början av året. Eh, så så det, det, det går ju väldigt fort. Rent statistiskt ja. så är det en, en, en på 30 000 att vi ska få den här ränteutvecklingen som vi har haft under första, <laughs> första, veckorna här på, eller första månaden här på året. Så vi ligger ju... Är det 5 eller 6 sigma från normalfördelningen? så Vi ligger långt ute i svansarna. Ja. Ehm, och Det där är ganska intressant, för då kan man ju sen, givet att vi har gjort den här jätterörelsen så är ju marknaden inte heller dummare än att vi den tar också in en sannolikhet för vad är nästa rörelse när vi har gjort den här rörelsen, för den är ju gjord så att säga. Då kan man räka med med såna här instrument som Butterfly som ja, man kollar på tvååringen i USA mot femåringen mot tioåringen som får en, det brukar se ut som en som en, ja, om en fjäril. Och så kan man då nörda ner sig och räkna momentumet då mellan olika tidspunkter i den här kurvaturen och då kan man få ut en sannolikhet för var tioåriga räntan ska ta vägen som är extremt hög förklaringsgrad. Ja. Och den säger att tioåringar ska ju bara komma ner igen. för just nu för tillfället. Så så där är någonting vi sitter och funderar på att ja, kommer den ner då borde ju om någonting så singlar den också då att inflationstrycket lämnar, det blir lite mer stabilt för fred, dollarn kommer komma ner lite och Därför ökar vi upp kronpositionen. Okay, yeah. eh, så, så att vi försöker, allt det här hänger ihop, yeah. desperata, <laughs> desperata i Jag kan ju säga så här I mitt huvud hänger det inte ihop. <laughs> men Det är men, därför jag sitter här och du sitter där. Ja, det, ja, Nej. Det, det vet vi inte, men, men, <laughs> men, men det, det, det finns... För att, det, det, jag tror att egentligen vårt största utmaning yeah. det är ju att, att orka nörda ner oss <laughs> i, i de här... Och, och förstå vad det är vi ska nörda ner oss i nu. Vårt bästa sätt att försöka få ledtrådar där det är att prata med de som är, är bättre än vi är. och, och då är ju Gamla kollegor och, och, och stora hus i framförallt New York ja. som vi pratar med. Vad är, vad är, vilken punkt på kurvan pratar alla om nu? Ja. Är det två år mot tio år? Ja, nej, det är det inte. Det är Fed från futures-kurvan och så är det tre månader mot tio år. Det är det alla pratar om. Okay, då, då kan vi ju strunta i vad alla skriver om och fokusera på det som, som marknadsaktörer faktiskt intresserar sig om. Så att det finns ju, hoppas vi, genvägar i den här världen. Ja. Jonas, det, det är så fascinerande. Du är en sån obotlig nörd när det kommer till data. Det lyser igenom, det är jättespännande att bara höra, försöka följa med i liksom, när, du, när du hoppar runt i, i datapunkterna. Jag ska ärligt erkänna, jag kan inte hänga med i alla svängar, men, men det, är någonting, det är någonting spännande med det. Det är bara någonting lockande med hela den här datavärlden. Uh, det, det är alltid kul att få snacka men, lite data med jag dig. Vi är ju alltid... Jag fick några medskick med mig som jag tänker ändå så men det här är ändå. Det här kan jag gå hem och fundera lite kring. Det var också ja. väldigt mycket som jag känner att jag, jag behöver läsa på lite om både matematik, data och ingenjörskunskap. Ja, det, det, eller, eller titta på, vi, vi, vi gör ett slag för transparens. Så att vi lägger ut varje vecka både film och är med här såklart också. För att vi tycker att vi, vi öppnar med att, nu är vi öppna med att vi är in på börsen. Ja. Eh, och det har varit sedan sen, eh, nionde, tionde, elfte Mars, äh, rätt eller fel? Mm. Uh, och, och det kan ju alla följa då helt enkelt vi tittar bara på världsindex vi, vi tycker att transparens är väldigt viktigt inom kapitalförvaltning så att det är, mm. är alltid mycket roligt material upplever vi själva ja. <laughs> jag, jag tycker det är lite också. många andra som upplever det jag ja, men, gillar man lite i och modeller då ska man definitivt lyssna in ja. uh, jag brukar faktiskt själv lyssna in lite när ni gör framförallt här nu Fra i de här extra samlingarna framförallt tror jag inte fastna för att i Sverige har vi en tendens att vi fastnar på sanningar. i januari så sa jag att börsen var ner på grund av inflationen statistiska sambandet mellan inprisad inflation och börsen var 0,005. Men alla pratar om det, men ingen handlar på det i marknaden. Alltså den riktiga marknaden utanför Sverige, så att säga. Det, det, finns, det finns en fara, tror jag, om man inte nördar det sig lite ja. att man kanske hamnar på de här klyschorna, och så snackar alla om det här. Och så tror man att det är en sanning men det kanske inte alls är en sanning. Och Då är du inte med på, när skiftet in på geopolitisk risk och då tror jag att många i Sverige tror jag inte har med att skydda sig och, och lägga på härt inför kriget för att man satt och pratade om inflationen och inflationen inte var dunglig, det var geopolitiskt du ska skulle handla på i januari, februari så jag tror, jag gör gärna ett slag för, för uh, modeller och, och, och dataneri för att ibland så ger det ganska härliga lägen då vi kan se att nej det här har vi inte med om och då blir det mumma från oss för det är billigare att ta positioner på det ja. det är tacksamt det, ja, den jag... gången var det ju obehagligt men, men eh, tacksamt resultat ja. Spännande. Uh, vad som för sig går i ditt huvud där, det är... Det är som vet vet som <laughs> vet. Jonas, än en gång, stort tack för att du kom hit och spar på den i alla fall. Tack för att du fick med. Ja. Och till er som har lyssnat, uh, jag, hoppas att, jag, säga, jag vet att ni har fått med er en hel del uh, tankar som ni kan sitta och resonera på. Man kan alltid spela tillbaka och lyssna igen. Uh, jag kommer själv behöva göra det och köra 0,3 i hastighet bara för att hänga med alla svängar. Men det, det är kul. Jonas, är kul tack igen. Tack till er som så lyssnat. Vi ses och hörs igen nästa vecka.